Sölvesborg. Boråsarna brukar ha svårt i Örebro, men här har man fått en smakstart. Tjenkinski, målvakten i Örebro, rensar undan. Och så prövar Ishizaki från egen planhalva. Och Tjenkinski hinner inte tillbaka. Och ett jätteskott från över halva plan. Stefan Ishizaki, hans första allsvenska mål för året, innebär att Elfsborg har tagit ledningen i den sjätte matchminuten. En liten målvaktstavla, men det var ett snyggt skott av Ishizaki. 0-1.